Det går att använda PowerPoint för att göra en poster i A3-format. Och det fiffiga är att i PowerPoint så kan jag jobba med textrutor. Och då kan jag möblera om och justera tills jag är helt nöjd med sidan. Jag ska visa hur jag gör. För det första vill jag ju bli av med de här platshållarna. Så jag tar och går till Layout och så väljer jag att jag vill ha en tom layout. Och nästa steg är att jag vill ha det här i A3-format. Och då går jag till Design. Och här väljer jag bildstorlek, anpassad bildstorlek. Och sen vill jag att den ska vara stående för det första. Och sen går det faktiskt att välja A3 här. Men det blir lite konstigt så jag väljer istället att skriva in storleken. Och en A3 är 29,7 gånger 42 cm. Okej. Och nu undrar PowerPoint vad jag ska göra eftersom att jag byter lite proportioner. Och jag vill garantera passform. Och sen är det dags att lägga in mina texter. Och det gör jag genom att infoga textrutor. Så jag klickar på infoga och väljer textruta. Och till min huvudrubrik så vill jag ha en stor fet textruta. Så jag tar och ritar ut en stor och bred. Och så skriver jag min huvudrubrik. Och sen vill jag naturligtvis ha den jättestor, så jag markerar min text och sen går jag rejält upp i storlek. Så där, och centrerad vill jag ha den. Så. Min underrubrik vill jag gärna ha lika bred som huvudrubriken, så jag går in på infoga igen. Väljer en textruta och ritar ut en textruta här. Och så skriver jag min underrubrik. Markerar den och testar med en storlek. 36 var för litet. Vi hoppar upp ett snäpp. 40 är fortfarande för litet. 44 är lite för stort. Här finns ju ingenting mellan 40 och 44. Men det går faktiskt alldeles utmärkt att själv skriva ett tal i den här rutan och sen trycka Enter. Så jag testar med 42. Och så trycker jag Enter på tangentbordet. Och där blev jag väldigt nöjd. Och den vill jag också ha centrerad. Och en liten bit högre upp. Och sen ska jag börja lägga in rutor för min text. Så det är infoga ännu en gång. Textruta. Och så ritar jag upp ungefär så stor ruta som jag vill ha för min text. Och börja skriva i den. Texten behöver vara rejält stor här också. Jag föreslår 24 för själva texten. Och vad ska vi säga? 36-38 någonting för rubrikerna. Det där tycker jag blir bra. Och sen gör jag en ny ruta för nästa text. Och nu är det dags att börja få ordning på det här. Och då finns det två olika verktyg i PowerPoint som kan hjälpa mig. Och det ena är det här ordna som gör att jag kan justera saker. Och för att justera en text så ska den vara markerad. I det här fallet så är det både huvudrubriken och underrubriken som jag vill justera tillsammans. Så jag tar och ritar upp en ram runt de båda två. Så här. Och sen väljer jag ordna, justering. Och i det här fallet vill jag ha dem helt centrerade på sidan. Så då ska den stå på justera mot bild och det gör den. Och då väljer jag centrera lodrätt. Och då ser du att den hoppade några millimeter här för att lägga sig precis mitt på sidan. Det andra som jag kan ha stor nytta av det är att när jag flyttar ett block. Jag markerar ett block och så flyttar jag det med den här fyrriktade pilen. Då kommer PowerPoint att känna av var övriga block på sidan ligger. Så du ser här att när jag för den upp här en bit så får jag plötsligt en rad med röda linjer. Och den ena röda linjen visar att nu är jag rakt under huvudrubriken. Och den andra linjen visar att nu är jag i precis samma höjd som resultatet. Det verkar ju helt perfekt. Och sen tar jag och följer efter med det här metodblocket. Så. Jag skulle faktiskt vilja ha alla de här fyra blocken lite längre ner. Så då markerar jag alla fyra genom att dra över dem. Och så flyttar jag ner dem en liten bit. Där ser bra ut. Och så släpper jag. De här skulle jag vilja ha upp så jag markerar dem. Och så flyttar jag upp dem en liten bit. Och slutligen vill jag ha in en bild här som illustrerar mitt arbete. Och då går jag återigen till infoga. Och här finns lite olika saker jag kan välja och infoga. Den här Smart Art är ganska fiffig för till exempel olika flödesscheman och processer
och andra saker som man kan vilja åskådliggöra i en figur. Det finns också möjlighet att infoga diagram eller att rita upp figurer. Men jag vill helt enkelt ha in ett foto, så jag tar och klickar på bilder och så får jag leta upp bilden på min dator. Här är fotot jag vill ha in och då väljer jag infoga. Och för att placera det här så ser jag först och främst till att hitta var övre hörnan ska vara. Så jag flyttar ut det och känner att här vill jag att övre hörnan ska vara. Och sen drar jag här nere i den diagonalt motstående hörnan för att göra bredden korrekt. Men nu blir ju bilden alldeles för stor. Och det fixar jag genom att se till att jag är på bildverktyg format och sen klicka på beskär. Och så kan jag fösa upp här så att bilden blir lagom hög. Och det som då händer det är att jag har gjort en ram som bilden ska beskäras efter. Och om jag nu vill att det är andra saker som ska synas så kan jag efter det putta upp själva bilden. Så att den fortfarande är inom denna ramen. Men just det som jag vill ska synas syns i den ljusare rutan. Och när jag klickar utanför, tada! Då var bilden beskuren till exakt den storleken jag vill ha. Nu är jag väldigt nöjd med min poster så jag tar och börjar med att spara den. Innan jag skriver ut så tar jag en sista titt. Och jag tycker det kan hjälpa att titta här också, för här ser jag ju en miniatyr av den och då ser man mer hur balansen i bilden är. Och jag tänker nu plötsligt att jag vill ha upp metoden lite så jag tar och flyttar upp den ett snäpp. Där tycker jag den ligger bättre. Nu ser det jättebra ut. Jag sparar igen. Och sen går jag till skriv ut. Och om du skriver ut på Högskolan Kristianstad så ska du se till att du har valt fullprint-skrivaren här. Och när den är vald så klickar du på skrivaregenskaper. Och då är det lite lurigt här, för trots att jag har jobbat i A3 så förstår inte riktigt PowerPoint att det är A3. Utan nu behöver jag kolla här så att jag har A3 och så att jag har A3. Och jag vill även kolla så att jag har den i färg. Och sen klickar jag på OK för skrivaregenskaperna. Och så klickar jag på Skriv ut. Och när jag sen kommer till skrivaren så kan det vara en bra idé att öppna facket för A3-papper och kontrollera så att det verkligen ligger papper där. Glöm bara inte att stänga facket ordentligt innan du skriver ut din bild. Lycka till med din poster!